Hej och välkommen till en ny YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Och det här ska vara en video för dig som inte har så mycket tid på morgonen. Eller som Fredrik som ligger och snosar inte, men i 100 år verkar bara... Snart går vi upp, men välkomna i alla fall. Jag kommer börja med den här fantastiska primer som är från Smashbox. I fall för mig som är jättetorr hy och verkar känna att man är torr och man bara känner lite fukt. Så man tar några duppi-duppi-dupp. Och duttar in, inte kleta in, utan dutta in, för då går det djupare in och får mer finish. Och till nästa steg då är det dags för foundation, och eftersom att jag är lite så här blandning av både inte riktigt blek som jag brukar vara, och inte riktigt sommarbrun, så får man ta båda blanda sina foundation till en perfekt nyans. Och jag ska ge lite tips, ifall ni är som jag, väldigt torr hy, så ska ni ta en liten gnutta, några doppar och så här flytande highlighter. Det kommer inte få ut så att du kommer se ut som en lite skinande svettboll, utan det kommer mer vara det här att du får mer en lyster och glow och inte se så jättekrustorr ut, för vem ser ut som en puderhåra direkt? Alltså ingen vill se ut som det, så att det är mitt lilla tips för er som också har torr hy. Och när ni har dabbat ut i foundationen ser det ut som en sån dyrpande svettboll som bara... Fast man ser verkligen speciellt ut efter man bara tar på sin foundation. Alltså det är så man ser ut, så kommer jag ta den här concealern som är från Bare Skin och ta en bicke där, bicke. För alltså jag har tänkt på en sak, jag har väldigt torr hy och den har väldigt lätt att krakulera när den är under ögonen. Och då har jag av egna erfarenheter då lärt mig att nej, Fredrik, ta inte för mycket concealer, för det kommer inte bli bra. Utan det kommer inte bli någonting fantastiskt, jag älskar det. Så nu ska vi bara dabba ut allting, alla concealerverktyg, för att först ge de här små highlightpunkterna som man vill åt, för att man vill ha ändå se lite highlightad och fin och fräsch ut, även fast man kanske har den här Bermuda-triangeln som bara hejsan. Och när man har tagit sin concealer och fått det här jämna, lystra glowet, så ser ni nu att man får mycket mer ljus under ögonen, ljus på näsan och min... Och jag förstår att jag har den här triangeln på grund av en skada. Då är det dags för... baking! Och jag kommer använda det här pudret från Kix. Jag vet att det inte är det bästa, men vad ska man göra om 100 år? Alltså det är vad jag har just nu. Och det här pudret får duga som det är. Och det får duga. Och då tar man lite dutt och sen... Nej, baka på. För att sedan lägga ett väldigt tunt lager i resten av facet. Och nu är det dags för nästa steg, vilket är att vi ska göra våra ögonbryn och vi ska göra dem väldigt naturliga och fräscha så att de inte ser så jättemycket skillnad ut från alltså hur det var innan. Men lite måste vi ändå definiera ut dem, för att just nu är de lite... Och så som ni kan se så är det här ögonbrynet lite mer definierat, lite mer fint. Och ni vet så här långt så brukar jag köra med den här fantastiska setting och prime sprayen. För som att jag har väldigt hård hy så brukar jag köra med den flera gånger. Och det här är bara för att hyn ska få en fin, jämn, naturlig glans över hela. Och verkligen så här smälta ihop det i ett lager. Och inte bli torra, kaka på kaka. För det vill vi inte. Och nu är det dags för contour och bronzing. Och då brukar jag använda den här paletten från NYX. Och den är jättebra, tycker jag, än så länge jag bara använt den en gång. Men då tyckte jag den var fantastisk och väldigt värt sitt pris. Och då tar jag min lilla borste. Kör precis här det man verkligen har. Och sen bara... Och sen för att contoura käkbenen lite här så använder jag den här nyansen från min palett. Och... För att verkligen curve that cheekbones out. Och till rouge så använder jag den här paletten i den här nyansen. Och till ögonen ska vi ta den här paletten från Murphy. Vi lär märka se vilka ögonskuggapaletter vi använder. Men vi lär märka se. Och jag tänkte att vi ska köra lite så här brun, naturlig, fin höstmakeup. För det beror på att det börjar bli höst snart. Och då kan det vara ganska nice. Och jag tänkte att vi ska köra de här färgerna. Och lär märka se vad som händer. Så, och då är ögonskugga klart. Jag inte riktigt vet vad det här blir, men det blir någonting som ni kan se, alltså... Jag är inte Sveriges stolt, alltså, men vågar det. Jag tycker faktiskt att ögonskugga är typ det svåraste, för man måste få det ibland. Och sen kan det faktiskt vara för att jag fick nästan, jag var så här nära, ser ni så här nära? Buffa F i bild också, det kan ju vara det som gör att jag tycker det är lite svårt just med att måla, rita, ni vet. Inte alltid på att rita min starka sida, förutom att jag har konstnärer i min släkt och väldigt så här, nära släkt också. Och så kommer jag själv vara nästan F i bild, men ja. Mascara. Och till mascara tänkte jag använda den här från Isadore och den är väldigt nice, tror jag. Och
Så mina kära vänner, damer och herrar, är det dags för stunden ni alla har väntat på. Och vad det inte är, om det inte är highlighter. Jag tänkte ta denna highlight från Sleek eftersom att den är en trogen följare genom alla mina år. Och innan vi avslutar allting med ett par fantastiska läppar så kör vi lite till fuktspray för att slå in allting och göra allting i en mjuk, klent samspel. Och vi tar vår lilla så här lip liner från Kicks egna märke för att jag tyckte den var fett bra för det priset man betalar. Och sen ska jag ta ett liquid lipstick ifrån märket Colourpop. Och det fantastiska med Colourpop är att de är helt icke djurtestade. Vem kan klaga på det? Och så får ni fantastiskt snabb makeup där ni ser lite höstiga. Ni är redo för världen, fightas, redo eller bara för klubbar. Vi ses imorgon.